Jag ska gå min väg, den har ingen gång, den är bara min. Jag ska gå min väg, den har ingen gång, den är bara min. Jag har sett och gjort det som ingen tror, inget är för stort. Vägen den är yoga för nybörjare. Det får man absolut kalla det. Tjena, tjena. Välkommen i rutan. West Coast hippies här på plats. Bomba Cloud. Ja, man. Hoppas ni har saknat oss, för vi har saknat er. Det bästa är att vi har varit med om en riktigt sjuk grej idag. Yeah. Det var nämligen så att jag och Johansson uppe i bergen och vi flummade lite. Yeah. Och vem träffade vi där? Ja, vi träffar en jävla snubbe, hans kille. Ja, vänta nu igen då. Måste säga tack. Alberto. Tack Alberto. Riktig jävla kung. Tack Alberto. Och vi hittar massa svamp. Och vi ska se om det funkar helt enkelt. Jag tänkte göra en... Vi vill ha med er på den resan också. Q2A session på de här rackarna. Men ja, det här kommer bli kanske ett fail. Eller så blir det en jävligt fet succé där ni, för det finns ett alltså riktigt, riktigt ja, nice... Ja, det är en spot där uppe i berget som ni ska sitta, rädda upp lite. Kommer vi sitta där och ja, dra upp tankar, flumma lite, känna om det blir någon effekt på de här grejerna också. Ja, och i så fall så har vi då ett par frågor. Vi hade vår Snapchat öppen tidigare idag. Och ja, vi kommer kolla vad det är skillnaden när vi nu är icke berusade då på svamp. Och vad är den stora skillnaden när vi är berusade då. Exakt. Och då har vi tagit mycket frågor om livet och sådana grejer, för det tycker vi är intressant. Precis. Kunde få med alla denna gången. Respekt men... till alla er som skickade verkligen. Alltså att det är så många som bryr sig. Det gör en jävligt glad. Stort smile för det alltså. Yeah. Tummen upp. Bomba. Bomba, rasta. Det ni minst anar kommer ni absolut få se. Ja, absolut. För att vi är på en jävla frekvens nu. Mm. Så nu drar vi oss till... Precis. Sjuka människor ute i världen. Ja, det är... Både positivt och ibland kan det leda lite fel, men oftast är det jävligt kul på vägen. Mm. Vi är på en jävligt bra frekvens nu, jag och Johansson. Så att det är inte mycket som kan stoppa oss nu. Nej, verkligen inte. Man bara sitter och tittar ut över horisonten och mår som en riktig konung. Ja, det får man nog kalla det alltså. Och jag ska testa de här grejerna idag. Och vi är mycket för natur, vi både, både jag och Macken är veganer. Så det känns ganska, alltså först är det jävligt logiskt. Och jag menar, man har ju plockat många svampar hemma förr, du vet. Det är ju precis där vid hösten och kusserna. Toppisarna. Ja, precis. Alla toppisarna. Kuskiten. Alberto sa ju också att de här svamparna skulle vara ett fint rus liksom. Så det känns jävligt sweet. Så vi detta är egentligen bara en liten intergrej för att berätta vad som ska ske idag. Det stora hela äventyret kommer att ske där uppåt. Som ni får se bild här nu. Där uppe kommer vi sitta och njuta över dagen. Yes. Okay. Vi tänkte så här i alla fall att vi tar frågorna nu när vi är nyktra. Och sen så tar vi frågorna en gång till uppe när vi är lite berusade. Ser vi om det är någon skillnad på frågorna och svaren. Tänk på att vi är i utrikes i Portugal, Spaniens kust. Och är man under 18, det kommer jag inte göra detta. För om man inte är i Holland då, för där är det ju lagligt med alltid från 15. Men då börjar jag första frågan till dig, Johansson. Ja. Vad betyder livet för dig? Wow. Djup fråga. Mäktig fråga. Stor fråga. Alltså, ja, vad ska man säga, pirate for life, som man är strävan efter lyckan skulle jag vilja säga. Alla olika kapitel i livet som man vill gå igenom. Att vara lycklig tror jag man är när man strävar efter lyckan och på olika sätt försöker hitta balansen i livet som gör dig, som du mår verkligen på topp. Yeah. Magiskt. Bra svar. Lindestav från Rasmus i Hässlehulla. Vad vill du få ut av livet? Liknande fråga. Ja, liknande, men jag kan tolka lite annorlunda. Vad jag vill få ut av livet? Jag vill ha ett liv då jag i alla fall inte tar ledigt från mitt jobb. Det är en sak. Jag vill ha mycket, mycket freedom i mitt liv. Jag vill inte känna stress. Det är väldigt viktigt för mig också. Komma nära solen och vara med sina nära och kära och skratta mycket och lev varje dag. Glöm inte det. Du kan ju fan bli lite poet ändå. Ja, bara om jag lär mig skriva så kan jag. Ja, men alltså, eller har du någon som skriver åt dig? Till mig är från Frida 18 i Kristianstad. Mycket skåningar. Ja, det gillar vi. Det gillar vi. Varför började du resa? Ja, varför jag började resa? Jag bestämde mig tidigt. Redan när jag var 12, 13, 14 hade jag stora drömmar om att bli pirat. Och när man säger pirat, då är det alltså någon form av frihetspirat. Där man kan resa land och rike på båt, skepp, hjul. Och hela den fronten och ta sig fram och hitta det. Så
se, höra, lyssna. Hela tiden upptäcka är viktigt. Precis, och när man blir jävligt inspirerad så a good listener is a good learner. Från Mohammed i Malmö, har du något livsmotto? Jag kan säga så här, jag har en hel del och det handlar lite om i vilka situationer. Men ett av mina favoriter är absolut, jag ser inga problem, jag ser bara lösningar. Och den kan du använda allt! Okej, varför äter ni svamp? Måste det vara någon som sett på den bilden? Ja, det måste vara det. Varför? Jag tror jag gör det på grund av att jag gillar Moder Jord. Och det som kommer därifrån litar jag på. Och jag ser det liksom ett gottepiller ute bland växtigheterna. Inte att man ska äta det varje dag eller så, men någon gång då och då. Bara för att experimentera lite. Jag ser mig själv som en, ja, open-minded person. Eller, sen är det viktigt också att om man gör en sån här grej ska man ha psyket, mindet i behåll. Alltså det går inte att göra detta om man känner sig ledsen eller tror att man ska försvinna iväg någon sagovärld. Så är det absolut inte. Nej. Utan allt är fortfarande på riktigt och det gäller att kunna ha den här upplevelsen och känslan att ta vara på vad som är på riktigt och inte. Och sen så kan man då leka med de här två olika elementen, världarna. Men jag själv hamnar i den. Jag ser dig på stan och när du ler stannar tiden. Du är så vacker, dina ögon är så djupa. Förut var jag hård men du fick mig att mjukna. Många ser att det är dig, alla tävlar. Du är som tornadon och jag ser dig ljudet svävar. Jag bara strävar efter din närhet. Bara så du vet jag skulle döda för din kärlek. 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 Kärlek till livet, om hoppet, om världen. Min baby, jag ger dig min kärlek. Du tar det, du bär den en. Du bär den en. Kärlek till livet, om hoppet, om världen. Min baby, jag ger dig min kärlek. Du tar det, du bär den en. Du bär den en. Du var så jävla fin när du vandrade ner för gatan. Likna vit puma, du var sexig som satan. Dina höfter, dina lår, din kropp är ny nivå. Hoppas du förstår, det är du som får mig att må som en kung i sitt slott. Du låter mig softa kring Amax 90. Got a magic stick, till som om jag vore 50. Jag är tjock, jävla driftig, bror. Jag är tjock, jävla driftig. Jag så hjärta brinner, hjärta blöder. Livet hårda skola, skaffa mina bara, klara mig för dagen. Börja se det ljusa i det mörka, känna mig för van, van. Öppna ögonen, allting är så uppenbart. Kärlek till livet, om hoppet, om världen. Min baby, jag ger dig min kärlek. Du tar det, du bär den en. Du bär den, den. Kärlek till livet, om hoppet, om världen. Min baby, jag ger dig min kärlek. Du tar det, du bär den en. Du bär den, den. Ligger bakom nätterna, vi känner din värme. Vrider och vänder, du vet vad jag känner. Kärlek är bultar i mitt lilla bröst. Du är alltid där när jag vill finna tröst. Lyssna på min röst, för du min baby. För du min baby. Lyssna, vi tänker större. Vi tänker så mycket fetare i dessa. Så för oss är vi är öppna, vi är eget. Vi är piraterna. Bär oss själva. Vi behöver inte slå med rakt i skinn. Se att det var allting är fucking rätt. Det handlar om att vi har båten i sikte. Vi har hoppet, viktigaste. Vi har tur och vi har kärleken. Alla elementen för att göra det här helt jävla kontakt. Vi är här för stanna. Vi är här för Paris for life. Och det är därför vi är West Coast Hippies forever. Represent Rast. Jag får säga såhär, tack Alberto för de här svamparna. Kärlek till livet, om hoppet, om världen. Min baby, jag ger dig min kärlek. Du tar det, du bär den. Du bär den. Go for the hat, man, you can do it. You can do it, Charlie. You can, yes, that's my brother. Down for me, I have you. I have you. Berätta. Och det vill vi säga allmänt med de här svamparna. Hej.
hela Andalusia, hela spanska riket. Jag talar ut till er alla. Känner sig mitt, för det här är till oss alla. När jag säger detta, West Coast Hippies kommer tillbaka. Nästa gång kommer vara ännu sjukare. Följ med oss. Bara kör.